Av alla jävla kort jag skulle tappa, vad det som inte var det. Shit. Ja, ja, håller du? Ja, jag håller. Kör. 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 Ska vi se här. Från taket. Ja. Ja. Nej, wait. Få som, ja. Ja. Gartrun. De har kommit in och trampat med botten. Yes. Det var svårt val. Det var precis just nu. Det var ett svårt val om du sker i samma med infekt. Ja, men det är två månader. Kör. Yes. Kör. Tryck. Ta tre. Gå. Jag vet inte. Fint. Land. Nej. Nej, nej. Det är du. Kasta smygtitt. Du får leva. Du får tittsmäga så mycket du vill. Det är så slant. Det smär bara. Nu dör går de. Nu dör går de. Går de. Ja, gå. Ta på lite då. Ja, missa vad det är värt. Då har jag plockat. Båda? Ja, du inte kan. Remove ett. Okej, då du har en. Och det är du. Ja, sen inte jag. Det är ett lag. Nej, jag frågar om han skulle vänta. Han undrar på att han spelar en till. Nej, han har inte. Ja, nej. Nej, men alltså. Alternativet kan vi då på 16. Game is on. Oh, it's on. Oh yes. Dock, så har du fyra mana och ett pynt. Ja. Sinnet. Hur har jag? Ja, men han har kontrat för tre gånger. Vilka ålar? Ja. Rampan. Titan. Då har du tre månader där, och du har inte proliferate månader. Men det är klart det, faktiskt. Så, då vill du ha removal också. Go, victim of net. Kör. 10, du har proliferit där, ja. Jag får väl pressa dig. Go. Ja, proliferit. Yes. Så en av bilden här. Vad är det du använder som token? Jag är med. Jag rör mitt sideboard-kort. Nu har jag. Jag vill gärna ha ditt utlåtande om vad du tycker om det. Kan vi byta musån om... Ja, alldeles strax. Detta år. Ja. Ta en puss. Du, curse på dig. Vad tycker du om det? Åh, oh, shit. Det kan jag ju inte minst då idag, så på. Ja, oh, du är så fel. Vem är det som spelar Curse? Ja, jag bara in fyra stycken mot vedkorten token.
Ja. Hur mycket? 3, 5, plus 6. Jag har fått få länge vi har ansvarat honom egentligen. Kör. Jag har fått vit man. Du kan inte... Mind you. Ja. Nice. 1-1. Vi spelar den sista här också, sen swappar vi kameran.